Ja, arme fædre folk skal låne og så lukke at det til tøyen, Lissi. Hva heldur du om, om henda kritikken kan vante være fri enn avisari avbyrging og einsretting ta i nærmingar, genga i forskola og i skola og å møte i einan og samme steg? Ja, absolutt. I all det vansinn kan vi alltid steg her. Men jeg halte at løsland inni kjeltene vær og vi her, og Atlanten ikke at det var det som en misjonsbattende skole, men at det var det som en vanlig skole her som opplysning er det som høvestenteret vi lagde da. Og, men da vil jeg sørge til at det kan være, du kan ikke være sin avbryter, men det kan også være noe litt om bygdeskole. Men her i Løstland, så mycket fram att så kommen att hon har höjt av föräldrarna om att få att det till att nu kommer det fram så stövande i äströtterna och kanske östna strömötterna att hon ökar föräldrarna till att det får sig viner och färdliga flytta i virksamhet att det ökar något som det kommer fram så att det inte blir en spårare och älbryd för öron. Så om vi skulle hitta mer generellt att förska folk skulle ha låna som ästnitt här som tjurskalde nu tycker upp i tingen om. Og hendet loven som friskolene og eisene er tenkt til at skal lukke for oss vi, så vil jeg referere til kristendommen som virus grunderlig. Helt det til at folkeskoleloven skal brøytes? Det er alltid at den skal, ja. Eller ta øyrene ved alltid. Altså, det er jo hverdagen kan alltid etter en folkeskolelov som har opprunnet, eller opprunnelig har den gått opprunnet i en samfunn som som kvar öll var kristen och kvar öll skulle vara kristen. Det verkar kan man säga att de kvar helt alla ena väld nästan. Men hon är så det brötta sin sojan och lina sin upp men det ständigt stadverk och att det ska bitcha ett kristet virusgrundarle och det ständigt stadverk och att kristne undervisning ska bitcha lutherska fackkyrkorna. Och vi har ju haft troblagar att uppsöka sövna i Ösni Färjan, Lums i första tredje och tjugonde ölta i brödarsamkommande tog sig upp att det inte följt sig hemma och vi skulle undervisa här på den. Det är så att det är långt, det är troligt. Men det här var stadigt åringar i lovna som är exkluderande i fyra följt som inte hör till lutherska. Vad skulle du så stäga en fyra till dömes? Ja, så, det är helt naturligt att en undervisning i kristna fyllenägg i färgen tar öronen att göra akkurat som att färgen så var fyllenägg i sövundervisningen. Då gör det en parster av det som åker grundarläge. Som man må vite noe om for å kunne begenke seg i samfunnet. Men hvordan kunne hun være gjort mer inkluderende til to samme måten? Jeg halte at hun til åttet ikke i det kristne. Til åttet ganske i atronaver, etter min middag, så halte jeg at hun burde i det lusaskående. Og så kunne man se om det gjort mer velgjengelig for hva man skal legge det enda. Lissi, du er glad for referansene til kristendommen og i folkeskolelovene som friskolene og eisene er underlagt der. Om vi nå takker Grein 2, Stitje 3, som sier at folkeskolen skal i sott og samvinne vi foreldrene hjelper til at gjøre bøtten om en kristne og sielagslige oppæling. Hvordan skiller du hese åring? Ja, jeg har alltid det at maten heter skrive på, at det skulle just kristne sielagslige borgere, så det kommer ut ur nødvendig av flottet, eller ut ur folkeskolen. Det legger jeg synes det var ut til en bære til at jeg skulle opplyse om hva kristendommen er for denne kan. Det legger opp til at jeg skulle leve ganske sielagslitt liv, som jo kristendommen jo bygger av. Og til alt er et fralig grunnlag at her var i akkurat landet her som kanskje 50% av akkurat feltet for eldre som sender bøttene i skolen hører til folkekirken eller til ærer frikirken. At skolen og foreldrene kunne noe som var enig om etter. Så du hevdet vi at her stender ikke opplyse eller kunne, men opp alle? Altså tre måneder av timen årene? Selv om det skal skolen opplyse i høvesøyden, men akkurat hentet åringen halte jeg noe mer enn bare opplyse. At det stender opp alle. Men er det oppgaven til en lærerstående at oppæle bøttene og gjerne avisere trygg? Jeg mener så vi i fjør helt mannerettende domstolderen i Strasbourg, som vi deisner tenkte at krosser av vetsjennom i skolastoven og i Italia var i strøy vi troer for altså, og europeiske mannerettende
konventionerna. Och här ständer alltså att barnen skulle uppälas ut till kristna trunna. Är det uppgaven till en skola, Andreas? Det håller inte, nej. Jag håller att först och främst till skolan uppgave att bygga vitan och att folk ska vara kritisk. Och så har det liksom en virusgrundarlag ute i. Men det kan det har alltid att vara demokratiskt virusgrundarlag som säger det att man ska vara kritisk för öron känna mig, man ska lära om en bröja vifte av känna mig. Och så utifrån att vi skulle de som skulle börja lära att ta stöv till vad de själva vill. Alltså det är fundament som de skulle ha. Det har alltid östning att de skulle ha kristendomen som grundarlag. Här som de så kunde samarbeta är troarrättningar som är ju lovarfästet och ska upplysas om. Uppfra kristendomen. Till senast, Jastrid har ju sagt i inslagen att det finns en neutral, objektiv undervisning. En kvar att undervisningen bygger så eller så av några vidare. Är det sant där? Alltså, för att önska läraren och för att önska skolan eller vad det är det sådant det trobult att leva upp till ideal om virus neutralitet. Det är det sådant det. Men det har vi inte märkt sig att man ska släppa det. Vi skulle nettopp ha det som ett ideal att leva upp till virusneutralitet. Och jag hade önskat att man ofta misskiller lite synder när man tar sig om virus, att allt blir virus, att allt kan bli lika mycket. Alltså som virus har munnar vi en högre prioritet än andra. Vi har samfunnet mycket dömst av ett virus som är troafrälse. Och det är alltid högre av virus som är omanför det här som ständer med oss lön som att du ska inte ha värre mot det. Då är det nettopp ett inkluderande som vi känner öll känner med. Lissi, är det sant? Och i tog som Jastrid Höj säger här i Island. Jag håller till att det är sant vid Jastrid Höj att det är inte lika mycket kvätt och trost och kvätt och hälter. Du erst avvärskar lika mycket om du nästan 80 år säger du sänder fram för en flotte så avvärskar du. Men är sant vid Andreas? Hans Andreas. Ja. Att vi skulle ha det som mål att vara så neutral som görligt. Men ja. Vi kristendom som grundarlär. Lissi Hansen och Hans Andreas Sölvaren, tack för att du kom.